Ja, Kristoffer Tapperholter, det var väl egentligen ingen som räknade med dig i år i A-truppen med tanke på de skador du fick i fjol? Nej, inte jag själv heller. Men med rehab, vila och hård träning så känns det mycket bättre. När började du känna att det här, han får gå trots allt att börja spela igen? Det var runt jul där någon gång. När man började känna att smärtan började släppa och man kunde göra lite mer saker utan att det blev någon smärta. Och då kände jag, ja, varför inte testa en gång till. Har du någon gång gett upp att du inte skulle spela fotboll mer? Ja, det var ju då. När det började. Det höll i någon månad där och man kände konstant smärta, mer eller mindre. Vakna på morgonen när det gjorde ont i knät. Då känner man sig inte så positiv. Hur känns det nu när du tränar? Det känns bra. Det är mycket styrka som gör att det känns bra, så att säga. Blir man inte lite rädd också när man har fått såna här skador? Eller? Nej, jag vet inte. Händer det så händer det. Det är bara att köra på. Mm. Och du har, som du har tolkt, din målsättning i år? Nej, det är väl bara med att spela. Det är målsättning och att vi ska göra en bra säsong. Det är vad jag ser fram emot. Du börjar bli en av de äldsta i laget här. Känner du dig som rutinerad nu? Nej. Rutinerad? Nej, jag vet inte vad jag ska svara för det riktigt. Men man har ju varit här ett tag nu och det är mycket nytt folk i år. Nej, men det, jag känner mig precis som vanligt. Samma attityd i omklädningsrummet som precis som innan. Så. Om du jämför med tidigare säsong, är det någon skillnad i stämning eller inställning? Vi har jävligt bra inställning. Det känns riktigt bra. Det är många som är väldigt ambitiösa och vill framåt i karriären. Jag känner inte att de ska avsluta sig, så att säga, utan det är, alla vill vidare och göra så bra som möjligt, och det tycker jag är positivt. Hur ser du på de träningsmatcher som har spelats? Ja, Ängelholm går inte att säga något annat. Det var fantastiskt. Senast var bra första halvlek, mattades av lite i andra. Första mot Trelleborg var väl sådär. Men generellt sett bra, tycker jag. Och nu gäller det Helsingör. Vet du något om det laget? Nej, inte mycket. Inte mycket alls. Men vi fokuserar på vårt eget spel och spela det så bra som möjligt. Och det är fortfarande tidigt. Så... Är det på mitten du konkurrerar med plats, alltså på inom mittfält, eller kan du tänka dig en annan person? Det är väl inne mitt, det är sånt. Sen vill jag ju spela forward, såklart. Det kommer jag nog inte få. Men det är inne mittfält som jag konkurrerar. Okej, lycka till den här säsongen. Tack så hoppas mycket. Hoppas du får skadefri. Ja, jag med. Tack.